Hej på er! Jag får ju otroligt mycket frågor om att göra fler hauls, visa mer av mode, mer av min stil som jag har fått så himla mycket komplimanger för på den senaste tiden. Och det tackar jag jättemycket för, jag tycker det är svinkul. Och jag tycker kläder och styling är svinkul. Så att min stil och hur jag stylar mig själv har blivit så uppmärksammat är ju otroligt roligt för mig. Så att givetvis vill jag göra fler modevideos, göra fler hauls, för att det finns inte mycket hauls på YouTube längre. Och jag får ju otroligt mycket frågor om så här, ja men vilka är dina favorithemsidor, vart köper du dina kläder och så vidare. En av mina absoluta favorithemsidor, eller alltså det är på riktigt min favorithemsida, det är naked.com. Jag älskar Naked. De kommer ständigt ut med så feta plagg och det är verkligen så här ride up my alley. Så att i dagens video har jag teamat ihop med Naked och har den fetaste halen någonsin. Alltså jag är så taggad. Jag har verkligen så grymma plagg här på min säng, över hela min säng, för att det är så himla mycket som jag ska ta och visa för er idag. Alltså till er som vill se mer av min stil och digga den, ni kommer tacka mig för den här videon, för att ni förstår inte vilka guldkorn jag har här alltså. Såklart kommer det här vara en try on haul, jag kommer visa allting på. Och inte nog med det, att vi har en stor fet haul, så har jag till och med två rabattkoder till er. Det kan inte bli bättre. Så den första rabattkoden är LISA30 som ger 30% rabatt på ett helt köp. Och den är giltig mellan den 26 och 28 februari. Och sen så har jag även en till rabattkod som är LISA15 som ger er 15% rabatt på ett helt köp. Och den är giltig från den 28 till 4 mars. Hur fett är inte detta? Så ta nu och kika in den här halen. Hittar ni någonting fett, vilket ni kommer göra, garanterat, så har ni liksom så här en fet himla rabattkod sen. Alltså det är dunder. Okej, jag tycker vi tar och drar igång på en gång. Jag vet ärligt talat inte vart jag ska börja för att det är så mycket grejer. Men jag ska försöka göra mitt bästa. Vi kan väl börja med det jag har på mig egentligen. Okej, nu kör vi. Okej, först ut är den här t-shirten som är lite boxigare i modellen. Den är vit och sen så har den liksom ett fett tryck på helt enkelt. Och den gör jag lite så här med. Alltså verkligen så här stilren och enkel men väldigt snygg liksom. Och till det har jag dessa svarta ankle pants. Väldigt, väldigt snygga. Så som ni ser, de är lite kortare i modellen. Och det som är så fett är liksom att det är vita stygn på hela brallan liksom. Nu blev det lite så här styling här. Det kan bli så lite i den här videon att jag stylar några plagg tillsammans, men det är för att när jag har beställt så har jag tänkt det till outfits också liksom. Och då till den här outfiten tänkte jag dessa sneakers. Alltså jag orkar på riktigt inte. Det är ett par svarta sneakers som är lite glansigare ni ser. Och sen så har de kardborre och sen så står det naked här på sidan. Det här kan bli så himla nice. Jag måste sätta på mig dem. Just för att det är liksom så här ankle pants, den här boxiga t-shirten, alltså det är guld. Ja nej, alltså titta på det här. Hur himla nice är inte det här? Nu ska jag ta och visa er den fetaste jackan någonsin. Den passar till den här outfiten exempelvis. Eller till, man kan ställa den helt hur man känner för det. Men jag ska i alla fall ta och visa er den. Alltså det är en skinnjacka, tror jag. Och så har den typ så här lack. Det är typ som en trenchcoat, fast kort modell typ. Och sen så har den då det här midjebältet, om man vill ha det så. Och sen så är det detaljer här runt ärmen. Alltså den är så sjuk den här jackan alltså. Jag är beroende och nu drog jag verkligen bara över den här jackan på den här outfiten, men man kan ju styla den på helt annat sätt också. Men alltså, den är så snygg. Nu tänker jag att jag ska ta och visa lite blusar, just för att jag har bara ett par simpla svarta byxor på mig, så då kan jag visa lite olika blusar så. Men innan vi visar första blusen, jag får extremt mycket frågor om de här typen av linnena som jag har under, om en typ blusar som är lite urringade eller typ så här stickade tröjor som är urringade och sådär. Och de är också från Naked. Jag har en svart och det är då den här och sen så har jag en grå. Jag får mycket frågor om det så jag vill bara säger det också. Första blusen jag har att visa är leopardmönstrad. Jag älskar verkligen leopardmönster. Så att den här var verkligen perfekt för mig. Det är liksom en overlap blus som man knyter här i sidan. Och sen så på ärmarna så har man också knytning för att kunna dra åt lite där också. Ja nej, den är så fruktansvärt snygg. Och sen så har jag liksom det här linnet under. Så det syns lite av det. Ja nej. Det här var ju så nice hörni. Och nu när vi ändå är inne på det här leopardspåret så måste jag bara visa ett par till skor. Alltså jag orkar inte, de är så snygga. Ni vet ju hur det har varit trendigt med chunky sneakers. Jag har inte hoppat på den trenden än. Men nu är jag här. Kolla på detta. Hur feta är inte de här? Alltså ni ser ju, det är då en chunky sneaker, en fet himla sula. Och så är de svart, beige och leopard. Och så här bak så står det naked. Det är knytning. Alltså de är så coola.
Jag är fett himla taggad på att försöka få ihop en outfit med de här. Det är en utmaning, men det ska bli riktigt nice. Här har vi en vit, väldigt simpel blus. Och den är då, ja men, V-ringad, så att det blir väldigt fint med smyckena. Och sen så ärmarna ser ut så här, och så har det liksom en slit så. Den är extremt simpel, men jag tänker den här till ett par kostymbyxor och typ de där sneakersen, de svarta med kardborre. Alltså hur nice? Alltså verkligen bara enkel men fräsch outfit typ. Detta är liksom som en t-shirt blus typ. Den har liksom knappar helt upp. Och kragen ser ut så här, och sen så är det lite puffigare ärmar. När ni ser den bara så här så kanske ni tänker så här, bara, Lisa, vad är det där typ? Men jag tror ju verkligen att man kan tuffa till den här riktigt bra. Så det ska bli kul att mecka lite med den här. Man behöver ju inte ha den helt knäppt heller för den delen, utan man kan ju liksom göra lite så här. Ja, det var ju nice. Jag tror att jag kan få till något bra med den här. Lita på mig. Nu har jag bara dratt på den för att visa den, inte i en outfit liksom. Men jag tror att det kan bli nice alltså, det gör jag. Alltså jag orkar inte. Det är på riktigt min standardfras. Men alltså kolla på detta. Hur fin är inte denna blusen? Den är då lite kortare i modellen, så att jag drog på de här naked byxorna till det. Och det blir väldigt fint just för att man ser de här vita stygnen så. Den har då massa knappar. Och sen så ser den ut så här uppe i kragen. Alltså så himla fin. Och sen ser den pösig i ärmarna. Och sen så är det knappar även här då. Och till den här outfiten blir det perfekt med de här skorna. Alltså, åh, jag orkar inte. Att det är liksom ankle pants, de här skorna som syns skitbra. Just för att det är ankle pants. Och sen så har man den här blusen till. Wow! Men jag kan ju säga så här. Det tog ett tag att få på sig blusen. Jag drog till och med på en podd medan jag höll på att knäppa alla de här knapparna. Och de här var ju inte på tal att fixa själv, utan det fick jag ju hjälp med. Så att jag kan ju inte rekommendera att dra fram den här blusen när man har lite bråttom. Men när den väl är på, alltså wow, då är man nöjd. Och nu vill jag bara visa en jacka som är så himla fet. Den är, alltså jag vet inte vad det här heter, tracksuit jacka typ. Jag kommer inte styla den till den här outfiten, men jag måste ju visa den, ni förstår. Ni kommer ju få se den på mina sociala medier och sådär när jag har stylat den till något fett. Den är då svart tracksuit jacka som jag sa. En dragkedja ända upp med en liten krage. Och sen ser den liksom ut så här. Alltså ni ser ju, den är riktigt, riktigt nice alltså. Och sen så att den har de här ränderna. Den här där bak. Så här. Wow, det här gillar vi. Nu kommer jag med ett plagg som verkligen skriker vår. Det hade varit mer nice om man hade lite färg på benen. För att nu är det liksom lite hej kom hjälp mig varning. Men jag ska ta och visa er ändå. Detta är då en oversized skjortklänning. Och jag tror att det här kommer bli perfekt liksom med ett par vita sneakers när det är vår. Den behövs strykas, men tänk inte på det nu. Och sen, alltså man kan ju givetvis liksom ta upp knappen och så här kavla upp ärmarna. Alltså man kan göra så mycket med den här. Och jag drog bara liksom ett bälte i midjan här för att få lite så här att det händer någonting. Att det inte bara så här, ni förstår. Att det är bara jätterakt så. Men jag tror verkligen att den här kommer bli så fin. Och väldigt så här vårig, och jag gillar att den är så stor typ. Man kan ha en off shoulder, man kan göra lite allt möjligt med den här. Jag gillar den. Den här toppen är verkligen så här en staple piece. Man kan styla det här till allt. Och det gillar jag. Jag gillar liksom sådana plagg. För den är bara så himla simpel med fett himla snygg liksom, ni förstår. Och det är då liksom en ribbad svart topp. Som ni ser, den är lång i ärmarna. Och sen så har den här dragkedjan som är otroligt fin. Och sen så gillar jag liksom hur den här urringningen är formad. Alltså jag tycker att det är så fint verkligen. Detta är ett par beige cargo pants som är liksom höga i midjan, och då fanns det där bandet som man kan ha i midjan om man vill det. Men de ser ut så här, och de är fett snygga, och så har jag liksom vikt upp dem lite i där nere liksom. Och nu har jag faktiskt på de här chunky sneakers. Och sen har jag ett till par skor, och det är ett par klackar. De ser ut så här. Jag har velat ha ett par nya liksom svarta klackar som är inte allt för höga, men ändå liksom en klack, ni förstår. Fett himla snygga. Jag kan dra på dem nu till den här outfiten. Så man kan verkligen så här styla olika. Man kan ha på klackar, man kan ha på sneakers. Alltså det är verkligen så här. Man kan göra lite hur man vill typ. Hur snygga är inte de här då? Fett simpla, men sjukt himla snygga. För att bryta av lite bland alla plagg så har jag två stycken solglasögon att visa er. Och jag har velat ha de här modellerna otroligt länge. Så att nu är jag ju, nu är jag fett nöjd alltså. Jag har inte riktigt varit så här en solglasögonmänniska innan. Men nu nej. Nu är jag på gång. Så först ut är dessa. Det är lite cat eye vibe på de här. Och de är ju så snygga. Ni ser ju på det här. Detta är ju inte att leka med alltså. Och sen så när man inte har på sig dem, då slänger man dem på huvudet som en håraccessoar. Och sen så de andra är lite fyrkantigare i modellen som ni ser. Så här ser de ut på. Sjukt snygga. Och de kan man ju också slänga på huvudet
när man inte använder dem. Wow, hörni, det här var bra. Här har vi en gråstickad tröja, den har en urringning. Alltså jag tänker mig den här till på skinnbyxor och sen så är det där svarta linnet under, för att då kan man ju dra ner den lite mer och så syns linnet lite fint. Eller så har man den så här, kanske lite off shoulder, jag vet inte, eller typ över en klänning på sommaren, för att den är lite luftig ändå men värmer. Den är väldigt simpel men man kan göra väldigt mycket med den, så det är nice. Såna här tröjor diggar jag verkligen. Den är då beige och jag tänker att man drar upp den lite så i midjan med typ en tofs eller någonting. Men den är då beige som sagt, och så står det naked, och sen så har den här dragkedjan som man kan liksom välja lite hur mycket man vill ha. Men den är ju fett snygg och väldigt så här basic. Den här hoodien älskar jag. Den är så snygg. Alltså har ni sett det här eller? Den är i leopard, men att den är vit, grå, svart istället. Och sen så är den liksom längre i modellen, så man kan ju vika in den lite så här om man känner för det. Och till detta så har jag dessa skinnleggings. Jag vill ha ett par ett tag, och de här var ju kanoners. Så att då kan man ha det liksom så här. Detta är näst sista plagget, och det är en långärmad t-shirt, säger man så? Jag vet inte ens vad det här heter, men den är långärmad och så har den massa så här text och tryck, och sen så är den plain vit där bak. Den är lite längre så att man kan ju ha den liksom full längd, eller så typ drar man upp den i midjan så här typ. Jag gillar att den är lite större, att ärmarna är långa så. Och nu har jag också de här skinnleggingsen till, så att det är verkligen så här en chill outfit, men väldigt väldigt snygg så. Och nu till det sista plagget för den här halen. Detta är då en sweater dress. Den har lite text och ett fett tryck här. Ja, den ser ut så här, och då har jag tagit på mig ett par tights för det här då. Och till det här kan man ju verkligen köra både sneakers eller klackar. Åh, vänta, nu har jag det. Jackan. Kom igen. Det här, och så drar man på de här svarta sneakerserna. Alltså, jajamän. Okej, jag hoppas att någon lyckades ta sig till slutet, för att det var så himla mycket grejer. Men alltså, ni måste ju hålla med mig att det är så feta grejer. Alltså, wow. Naked levererar återigen. Som vanligt, som de alltid gör. Jag är så taggad nu på att sätta ihop massa outfits med de här kläderna. Ni kommer givetvis få se det på typ Instagram. Följ med där. Och som sagt, om ni har hittat något nice så kan ni använda rabattkoderna. Först har vi då Lisa30 som ger 30% rabatt på ett helt köp hos Naked. Och den är då giltig från den 26 till 28 februari. Och sen har vi då rabattkoden Lisa15 som ger er 15% rabatt på ett helt köp hos Naked. Och den är giltig mellan den 28 februari till den 4 mars. Där har vi det. Och sen något jag glömde säga när jag spelade in förut är att det ligger en länk i beskrivningen till min egna sida på Naked, där alla plaggen jag har visat i videon ligger listade. Så att är det så att ni är intresserade av något av plaggen, så finns det då en länk i beskrivningen som tar er till kläderna. Jag hoppas verkligen att ni tyckte att det var kul att kolla på den här videon. Ta i så fall och tryck en like. Jag kommer givetvis göra fler hauls i framtiden. Jag tycker att det är fett kul och ni tycker om dem. Och det kommer ju såklart komma fler osponsrade hauls. Men jag ville verkligen göra det här samarbetet, för att Naked är ju min absolut favorithemsida att handla kläder och sånt på, så att jag såg det som en självklarhet. Men jag hoppas säkert att ni gillade den här videon, så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!